Varmt välkommen ut till det gröna och till SM6 YC On Air. Idag ska vi titta närmare på 2 stycken N-måttade antenner från Radio Stuff i Storbritannien. Det är Chris Odell som gjort de här. Mike Zero, Victor Uniform Echo. De är riktigt trevliga och jag har provkört den ena utav dem och den funkar i kanon. Så vi ska ta en närmare titt på de här 2 N-måttade antennerna, så häng med! November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray. Hi, Rich. Really nice to hear you. You're 5x7 here at the Parkover. Under våran livestreaming, amatörsnack med David och Mattias, så efterfrågar jag företag som säljer bra N-måttade antenner och fick då tips av en norsk tittare om Radio Stuff. Ett stort tack för att du tipsade om Radio Stuff. Jag har faktiskt ingen aning om Radio Stuff i Storbritannien, men jag blev riktigt imponerad utav produkterna på Radio Stuffs hemsida. Jag är inte sponsrad utav Chris som äger Radio Stuff på något vis. Jag vet inte om att jag har en YouTube-kanal ens en gång förrän efter den här filmen är publicerad. Men jag blev väldigt glad, för jag har faktiskt saknat bra tillverkare utav N-måttade antenner i Europa. Jag köpte sist här från USA som visade sig vara tillverkat i Asien, som absolut inte höll måttet, som faktiskt inte gick att använda till någonting, så det var bara att slänga. Fritringen var utav absolut någon annan kvalitet än vad den behöver vara, så att det var bortkastade pengar. Men Radio Stuff har verkligen levererat och jag har klippt till tråden här hemma och provat. Och jag har perfekt resonans på 40, 20, 15 och 10 meter. När jag kör med koaxialkabel på 7,5 meter lång så kan jag även köra 17 meter med den här. Kortar jag kabeln så går det inte. Jag har ju en kabel jag brukar ha med mig ute portabelt som är 4,5 meter. Då blir SVR en 4:1. Men med en längre kabel så går det också att köra 17 meter med en stående våg till 1:7 när jag provade igår hemma i trädgården. Ja, riktigt trevligt. Och det som skiljer de här 2 åt, det är storleken och hur mycket effekt de klarar. Den här lilla som är tänkt att ge bort till min bror, han vet inte om detta än, men det är graverat hans signal här på. Man kan nämligen få de här graverade utav Chris. Riktigt trevligt. Och den här klarar då 100 watt på SSB, 25 watt på digitala moder och telegrafi, vilket passar UNC alldeles perfekt. Sen här tror jag och hoppas jag att han ska bli lite nöjd med att kunna ha med även när han kör mycket lätta packningar, vilket han gillar. För den här väger faktiskt nästan ingenting. Chris har gjort den här någon slags 3D-printingsmaskin, gissar jag. Och jag har sett på bilderna på Radio Stuffs hemsida hur han har bundit de här fritringarna och det ser riktigt välgjort ut. Ja, och sen har vi då den här stora som jag då har graverat in här. SM6 YC On Air på den här. Ja, givetvis. Den här klarar 400 watt SSB och 100 watt digitala moder och telegrafi. Ja, jag ville då prova de här 2 olika helt enkelt för att ha lite att jämföra med. Och jag tänkte först att den här är lite stor att ta med sig, men skiljer inte så jättemycket. Och man kan ju binda fast lite andra trådar här på också som jag gärna vill ha med mig ut. Ibland vill jag köra lite slooperantenner och så vidare. Och den här väger faktiskt också väldigt lite. Det skiljer inte jättemycket mellan de här, så att den här fungerar också att ta med sig även då om den är lite större. Så absolut en lätt N-måttad antenn som kommer att funka fint att ha med sig i Savotta Askares midjebälte eller i ryggsäcken. Så att jag tror jag behöver inte beställa någon mindre. Även om det var trevligt med mindre, och Chris har ju flera olika andra varianter också. Olika byggsatser med mera, så att det finns mycket att utforska kring de här 2 stycken och de här ytterligare N-måttade antennerna som Chris gör. Med den N-måttade antennen så får man ett kardborreband och det är riktigt bra, håller allting på plats. Antennlinan här är av liknande kvalitet som Sotabeams. Tunn, lättvikt och jag tycker den verkar väldigt tålig också. Så bra val av antenntråd tycker jag att Chris har gjort. Och Chris skriver i beskrivningen att stående vågen är från början bra på 20, 15 och 10 meter. Men man kan då behöva anpassa längden för 40 meter så man får den dit man vill ha på bandet. På den stora N-måttade antennen så satte jag på en tråd som var 20,1 meter och fick då perfekt stående våg på 40 meter, 20 meter, 15 meter och 10 meter. Och om jag också hade en längre antennkabel, jag har en som är 7,5 meter ibland när jag är ute,
Och då funkar också 17 meters bandet. Och då fick jag en stående våg till 1-7, vilket är ju faktiskt helt okej. Men däremot när jag använder den kortare tråden jag också använder ibland, som är 4,5 meter lång, så blir stående vågen 4-1, vilket då är förstås alldeles för högt även för de flesta inbyggda tunerna. Så det här med antennkabelns längd har också en betydelse när man använder N-matade antenner. Ja, du kanske undrar varför jag har skaffat mig en N-matad antenn när jag brukar köra vertikalt. Ja, jag har ju också en N-matad antenn med en 51 annan. Men 51 annan behöver man ju då använda en tuner. Och jag vill helst inte ha med mig någon tuner, utan jag vill köra med resonanta antenner så långt det går. Dels för att det är effektivare, men framförallt för att det minskar vikten. Och jag vill så lätt som möjligt kunna bära min utrustning. Tanken är ju att jag ska då kunna använda min Savotta midi-väska som kallas för askare. Ha allting packat och klart där i bilen och kunna enkelt ge mig ut så här när jag passerar naturreservat och kunna aktivera både POTA och flora och fauna. Ha allting lättillgängligt, och när man är i skogen så då är det ju perfekt med N-matade antenner. Och vertikalantenner passar ju fint när man är vid havet när det inte finns någonstans att sätta upp en N-matad antenn. Ja, de här N-matade antennerna från Radiostaff, de väger väldigt, väldigt lite, och storleken är också väldigt behändig. Den här lilla, ska vi se här, den är 14,5 centimeter lång och 7 centimeter. Tjockleken med kablar och alltihopa 4 centimeter, väldigt, väldigt smidigt att ha med sig. Och även den här stora kommer ju att funka fint i fält, även om den är lite större, men vikten är ju väldigt bra tycker jag. Och här är vi uppe i 18,5 centimeter, tjockleken 4,5 nästan. Och ska vi se här, bredden blir dryga 7 centimeter. Ja, men jag tycker ändå att det är riktigt bra mått att ha med sig när man är ute. Sen är då frågan hur jag ska ha min antenn uppe. Ja, horisontellt är ju alltid väldigt, väldigt bra. Men det är ju väldigt svårt att få upp en N-matad antenn horisontellt. Toppen för DX och är verkligen väldigt bra med horisontellt. Men det är svårt att få till. Sen har vi då det vanligaste, det är att man har antennen slopandes, hängandes, kanske i en mast, i en flaggstång. Man har använt kastlina och kastlod och kastat upp den helt enkelt så högt man kan. Och sen sluttar den ner. Ja, här har vi då två alternativ. Det ena är att ha den toppmatad, det vill säga att man har den här antennen längst upp, antennkabeln ner. Men det kan då vara svårt att få till. Men det är den bästa lösningen för att det ska bli så optimalt för DX som möjligt. Alltså komma så långt som möjligt. Och sen har vi förstås det vanligaste, det är att man har den bottenmatad. Blir då något sämre för DX, men det är väl absolut den vanligaste antenninstallationen för N-matade antenner. Sen behöver man tänka på när man har slopande, så får man också viss riktverkan i den riktningen som antennen pekar åt så att säga. Sen har vi det med antennhöjd. Ja, en halv våglängd är ju verkligen något man ska rikta sig in på, men det är ju väldigt svårt att nå en halv våglängd när det gäller 40 meters bandet. Ja, det är ju väldigt svårt när man är fält, och det är svårt hemma också för den delen. Men oftast på 40 meter så är vi mer intresserade av att få Europa. Ja, då gör det ingenting om antennen hänger på lägre höjder. Så det gör absolut ingenting om en antenn hänger runt 5-6-7 meter när det gäller 40 meters bandet. Utan det blir perfekt för en portabelkörning. Det är ju bra förstås när det gäller 20 meter att få upp den en bit. Ja, kan vara svårt att få upp den 10 meter. Men får du upp den 7 meter, ja, var nöjd med det. Utan det kommer fungera alldeles tillfredsställande ändå. Men det är klart, det är en halv våglängd som är den här matematiska regeln. Men man får anpassa sig efter de fältmöjligheter som man finns i. Och det är alltid en utmaning med att få upp en antenn på lämpligt sätt när man är ute så här. För 15-20 år sedan var det ingen som pratade om N-matade antenner, och då kör nästan alla radioamatörer, åtminstone som är portabla, N-matade antenner. Det har blivit oerhört populärt. Ja, det kanske inte är lika effektivt som en dipol, men den fungerar, och det är ju ändå det viktigaste. Och jag skulle vilja säga att det här är en ytterst bra antenn att börja med hemma som ny radioamatör. Har du tagit instegscertifikatet, då skulle jag absolut vilja rekommendera dig att du skaffar dig en N-matad antenn till att börja med. Och prova det fram helt enkelt vilka olika antennkonfigurationer du kan få upp där du bor. Men här kan man då välja hur lång tråd jag har. Man kan ju göra den här för 80 meters bandet också. Eller jag kan göra den bara för 20 och 10.
Så att här går då anpassa längden på tråden på ett bra sätt. Och ja, enkel att få upp. Och det är ju ändå viktigt att man kommer igång så fort som möjligt och lär sig så mycket möjligt av sitt radiokörande. Ja, så en enmatad antenn är absolut något jag rekommenderar för dig som ny radioamatör. Längst upp på tråden så har jag gjort en ögla och här satt fast en krok för att kunna sätta upp den där jag vill. Och här är också sån här krimpslang som jag har vänt på för att ja, helt enkelt göra den lite mer robust. Ja, så man får helt enkelt förnula till det lite grann hur man vill ha det. Men jag kan då fästa en tråd här till exempel. Jag vill ju ha den här, jag vill inte att det ska vara någon kontakt mellan det jag har sett antennen och själva antenntråden. Därför har jag då den här kroken. Men ibland är ju inte det möjligt. Ibland måste man kanske helt enkelt bara sätta fast den i en buske och då funkar ju den här öglan också väldigt väl. Ja, så man får helt enkelt fixa till det som man vill ha det med sin antenn. Det med att kasta kastlina med kastlod, det är ju en liten konst och jag är absolut ingen mästare på detta. Jag brukar ha med mig ungefär 30 meter kastlina ut och de här kommer oftast i 60 meters längder. Så ja, då har man 2 stycken olika kastlinor att ta med sig ut. Det kan ju hända att man behöver en extra någon gång. Proffsen brukar ju köra med pendlande rörelser. Och ja, det är faktiskt svårare än det ser ut. Så man får öva lite grann här, men vi gör ett försök här. Ja, fick i alla fall upp den halvvägs. Det är ju inte dåligt, men vi kan väl ta och pröva en gång till, tänker jag, och få upp den ända upp. Sen är det alltid riskabelt när man drar tillbaka den samma väg som man kastar den. För det är ju lätt att den fastnar. Men här i såg det ganska bra ut så jag vågade göra en chansning helt enkelt. Oj, riktigt bra. Så ja. Ja, men det här blev väl bra. Så, toppen. Sedan man fått ner linan med kastlodet så lossar man kastlodet. Och jag brukar binda fast tråden lite lätt här så att den inte försvinner iväg. Och så fäster jag antennen i den andra änden utav linan och drar upp den härifrån. Och varför jag då valt den här styvare och glattare linan? Ja, det är helt enkelt att den ska glida bättre i min hand. Och jag tycker att den är enklare att hantera. Den trasslar inte ihop sig. Så de som är mindre glatta och inte är så styva. Jag gillar det. Här vid viskans kant sitter tråden som är fäst i annanen. Och går antennkabeln ner till radion och högt där uppe. Så faktiskt ovanför bilden här, en bra bit upp så sitter den, så det är nästan, ja det kan vara 8-9 meter upp faktiskt. Så det blir ju riktigt bra kast. Ja, nu är vi vid ett bergskant här, men å andra sidan sett så är vi ju vinklade utåt så att vi borde kunna komma ut här ur Viskadalen. CQ Poxon Weir, CQ from Fauna. This is Sierra Mike 6, Papa Oscar Tango Alpha. United Tokyo 5, Papa Italy. United Tokyo 5, Papa Italy. United Tokyo 5, Papa Italy. Hi, well, real nice to hear you. Hope everything's well this beautiful day. You're 519 to a park over. Roger, Mate. Duty 5, Papa Italy. Very good afternoon. 59, good signal today. 73, 44, bye-bye. Oh, thank you so much. Well, have a nice day, 44. 58, America, London. Sugar 58, America, London. Real nice to hear you again. Sugar 58, America, London. Now you're right in my log also. Hi, Albert. Real nice to hear you again. You're 519, over. Roger. Also 59, also 59, 73, 44. Nice weekend. Same to you. QZ, which is Sierra Mike 6, Papa Oscar Tango Alpha. Jag måste verkligen rekommendera RadioStuffs enmatade antenn. Jag måste säga att det här är en riktigt bra produkt. Stort tack till Chris för ett riktigt bra arbete. Och Chris och RadioStuff har inte sponsrat mig. Jag vet inte om att jag gör den här filmen ens en gång. Och jag har köpt de här antennerna för egna pengar. Jag tycker att den är gjort av mycket bra material. Den är lätt, bra antenntråd, enkel att sätta upp, enkel att arbeta med. Och det märks tydligt att den är lindad på ett väldigt fint sätt för att det har varit väldigt enkelt att få den resonant. Och det är inga problem med stående vågen, den krånglar inte, får inte konstig RF, ingenting. Så det här är väldigt bra gjort och det är faktiskt svårt att hitta bra gjorda
N-måttade antenner tycker jag. Som sagt var, jag har ju provat andra och jag har fått slänga dem i soporna för att de inte har klarat måttet. Det har varit dåligt materialval på fritringar, dåligt lindare. Har man visserligen kunnat linda om, men det här är ett bra materialval även på insidan. Så jag måste verkligen rekommendera Radiostaffs N-måttade antenn. Stornevågen har varit riktigt bra på 40, 20, 15 och 10 meter. Verkligen toppen. Och nu hänger också antennen högt och fritt. Så den har också gett mig en bra stornevåg på 17 meter. Den går med 1-4. Så verkligen super. Så det märks verkligen att den är bra lindad. Det är bra materialval och superantenn att jobba med. Så att ja, den här antennen kommer definitivt följa med fler gånger ute på mina aktiveringar och kommer passa perfekt här i min midjeväska också. Så stort tack till Chris och tack för att du tittade. Glöm inte att gilla, följa och dela med dig. Och häng med också på amatörradiosnack med David och Mattias. Så hoppas vi hörs snart igen. Det var allting från naturen denna ljuva dag. Det var allt från SM6 Yngve Erik Cesar som tackar och slutar. November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray, Highway Ridge. Real nice to hear you. You're 5x7 here at the Park Over.